Snyggt! Grattis! Ska jag släppa ner? Jag kommer få så många då. Är den igång? Ja. Jag kom på att jag ska säga en sak till er, att som vanligt så kan ni vinna en VG-myska i den här filmen. Då behöver ni prenumerera på kanalen, kommentera på den här videon och gilla videon. Då har ni chansen att vinna en VG-myska i Jofi-färgen. Så gör det! Nu är vi på väg ut och fiska. Hej hej! Vad heter du? Pelle. Kommer från? Storsveg. Jajamän. Och där bak? Lina. Kommer från? Sveg såklart. Ja, det är bara Svegsbor, ja. Här i bilen. Jag kommer aldrig flytta det från. Nej, här är det bra. Ja, vad ska vi göra idag då? Jag ska dra storfisken. Eller kanske inte. Vad är det för fisk vi fiskar då? Röding. Röding? Ja. Ja. Ja, vi håller tummen då. Det är ju varmgrader ute i alla fall och skönt. Jajamän. Vad ser du, Bård? Vi har åkt några mil. Ja, och jävligt många mil. Långt på skogen är vi. Hur fan om vi skulle ha gått hit? Ja. Det vore inget roligt dig. Nej, det är riktigt jävla långt. Ja, vad kan det vara? 50 meter? Är vi in action? Yes. Ja. Jag vet, det är jättemånga hela tiden som frågar vad använder ni för grejer. Nu kommer jag visa lite av mitt, så får mina vänner visa sitt sen. Och då öppnar vi den här magiska hemliga väskan som jag brukar hålla stängd när det kommer nyfikna ögon. Här har vi några sådana här Johansspön, superspön som vi kallar det. Jag har riggat idag tre olika grejer. Först och främst ska jag visa den här. Och det här är bara en skitfin VG-myska. Ingenting mer. Som sitter på en 016 lina. Och på ett sån här trollspö då. Jättefint topp. Den ska jag prova idag. Sen har vi även då en sån här blink då. En liten blink som blinkar så fort den blir fuktig. Och så en ganska lång tafs. Som jag har upplevt varit bra när det har varit lite trögare. Men det är jag då. Också en VG-myska i botten. I en specialfärg som jag inte tror att säljs. Men ni får se igen ändå. Så. Sen har... Vad har du då? För grejer. Ja, Norolan. Jajamän. Blinkpirk. Den jävla fina blänken. Ja, kör med rödingfrossa special. Ja. Så kör man här. Ja. Funkar alltid. Ja, precis. Oftast. Ja. Jättefina, du visar ett gäng i Mörs då. Ja. Ja, de var väldigt. Och spön har ju din pappa gjort då. Ja. Riktigt bra och fina spön. Dunderspön. Ja, det här är nytt. Ja. Nytt. Jajamän. Sen är det vanliga mormyska under då. Ja. Kör lite mindre på den där. Ja. Så var din kompis som hade gjort den här. Ja, precis. Där har ni VG-myska då. Riktigt fin. Supermyskor. Ja, det är väl det jag kör med. Det är bara supergrejer. Ja. Det är det som gäller. Det ska inte vara någon. Nej. Ja, vi provar då så kan vi få något. Jajamän. Ja. Hur lång tid tog det där? Jag hann ju för fan inte ens hämta grejerna. Nej, ingen av er. Och vad sa jag? Ingen jag tror absolut inte på det här stället. Nej, så sa du? Ja. Så hade du huggit igen? Ja. Ja. Vänta lite. Nu kommer jag här. Där satt han. Nej. Nej. Jag måste byta krok. Fan, eller nå. Jag tror det var nu. Han är på hugg i alla fall då.
måste jag släppa ner grejer då. Jag undrar om jag tappar dem ännu. Jag hann ju fan bara stänga av kameran. Snyggt! Grattis! Ska jag släppa ner? Jag kommer få så många ändå. Nej, jag vill inte. Han vill ju inte när han vill bli mat. Nej. Grattis! Nu ska jag ta en till på en gång. Ja, får se då. Ja, jag fortsätter filma här då. Hade du hugg där? Mm. Va? Det var något som hade öppet. Vet jag har jätteinzoomat på spö. Jag såg att det rök till. Eller trodde inte på det ställan. Jag vet inte vad han pratade. Han gick dit då. Det är inte så djupt där så att han är väldigt nära hålet. Tog på en VG-pirk. I specialfärg. Nu känns det bra. Han kommer. Där var han. En liten röding. Två kameror så att jag har kollat på båda håll. Ja men det känns bra. Den här. Åh jävlar vad han sitter. Titta vad han. Titta vilka krokar. Nu vet ni vad ni ska handla. Vart handlar man dem då? Nej, bara kontakta Viktor Jävert på Instagram eller så kan ni skriva till mig så vidarebefordrar jag. Tog hela rombiten. Den här får gå tillbaka. Då ser man den väl tillbaka då. Nej, inte den där heller. Jag tror de är benägna att bli uppätna. Så. Grattis! Härligt! Vad sa du? Släpp ut bak att vi ska få se dem. Ja, det är därför vi släpper i dem igen. Ja, nu sitter vi här på sjön. Orran spelar på möran, eller spelar, de börjar på att prata lite. Och så tänkte jag, nu ska jag vara duktig och tillbaka då så att de skulle börja spela eller någonting. Men då stack de. Så att de blev väl rädd för mig istället, för att vilja prata. Jag har fått, hur många har vi fått? Jag har fått en, tre, fyra, fem har vi fått. Totalt. Och sen har vi tappat några, så att vi kan inte klaga. Men det har varit ganska dött nu ett tag. Men däremot så kommer Pelle med en fin fisk där borta nu. Vad har du där då? Jag är nöjd, den här klara namnet. Jag har det klara namnet. Nu får jag komma hit och visa upp fångsten. För jag tänkte, ska jag börja skena tänkte jag. Ja. Men jag filmar det på lite jag filmar det på coronasäkert avstånd. Grattis. Tack. Ska vi äta lite? Ja. Går du att äta nu eller? Ja. Ja. Jävlar är hungrig. Ja. Ja, jag förstår det efter att drilla fisk. Fy fan, det tar på krafterna det. Ja, man drog fan bra ändå. Jo, jag såg det. Jag har ganska bra zoom. Jag trodde han var större. Ja. Men... Ja, det är så bra sport igen då. Ja,
då? Vad kul. Det kan vara dagens sista det här. Nej. Nu har du press på det här. Nej då. Känns han bra? Pigg. Jag kommer här. Så är det. Härligt. Gud vad kul. Ja, det var roligt. Eller var en blanke fint i sola. Ja. Får tacka för en fin dag. Ja, tack själv. Riktigt trevligt. Och lite rödingar fick vi och en jävla sol. Jävla fin sol ska det heta. Tack så mycket. Tack för. Då avslutar vi det här nu. Och så slår vi för något kort sådär.